Det var för mer än 10 år sedan när jag gick på Lunds konstskola att det var metallen jag upptäckte. Att jag blev förälskad i den. Jag kunde inte tänka mig att arbeta med något annat plötsligt. Och det var egentligen inget enkelt val, det var inget givet val. För att den är tung och skitig och svårbearbetad och jag skadar mig. Och ändå blir jag bara lycklig av att röra den. Så att det fanns ingen tvekan, det var det jag skulle jobba med. Det egentligen är lite motsägelsefullt, för det kan gärna ses som lite fult att tjäna pengar på det. Eller att bry sig om att tjäna pengar på det. Men jag måste ju leva av någonting. Och är det här jag vill göra hela tiden så är det här jag måste få in pengarna på. Men för mig är det ingen kompromiss. När jag är i ateljén så är jag konstnär fullt ut. Jag gör precis det jag vill. När konstverket är färdigt så går jag ur den rollen och ser taktiskt på det, strategiskt. Hur når jag kunder för det här? Vilka är mina kunder? Hur får jag tag på dem? Vilket galleri ska jag söka mig till? Ska det på hemsidan och så vidare? Så att för mig har det aldrig varit en... För mig var det nog mer frågan om att det blev en kompromiss om jag skulle göra det på något annat sätt. En stor del av skärmen med det här är väl egentligen att det finns ingen vanlig dag. Den kan bestå allt ifrån att jag är här, om det är stressigt inför en utställning, 7-8 på morgonen. Och jag får fortfarande samtal från folk vid 10 som undrar om de väcker mig. Jag vet inte, det är väl den här konstnärsstereotypen, men nej, jag jobbar, jag hinner inte annat. I vanliga fall är jag här mellan 8 och 9 någonting. Och väldigt många dagar så träffar jag ingen alls, utan jag jobbar bara helt själv och det är underbart. Ett par år sedan fick jag inbrott i bilen. Kom ut på morgonen och skulle åka iväg, ser att bakrutan är krossad. Och första tanken är nej, nej, nej. Och sen tittar jag ner och ser plötsligt alla de här krossade bitarna som ligger på marken halvvägs under bilen. Och släpper alla tankar på inbrott i bilen och börjar plocka upp de här som inte har fallit isär helt. Och ser det här mönstret och börjar fundera hela vägen till polisen och försäkringsbolaget på hur ska jag kunna få in det här i mina plåtar och härma det här mönstret och använda glaset. Så att det finns där hela tiden. Det är inget man bara kopplar av, utan jobbar gör man nog hela tiden egentligen. Jag tror det jobbigaste har varit de som tror att de gör en tjänst när de berättar hur svårt det är. De som vill plocka ner en på jorden och berätta att lilla vän, så här lätt ska du inte tro att det går. Och jag har hela tiden varit fullt medveten om att det inte är lätt, men det blir inte lättare av att möta de attityderna. Så att svårt har nog varit att kämpa emot det och stå emot. Och envisas när man drar in en 1000-lapp i månaden och jobbar 80 timmar i veckan och ändå står på sig gentemot de här och säger att det ska gå. Roligast är väl att det har gått. Att det faktiskt gick. Det är ju allt avgörande. Det är ju inte frågan om att det är en liten skillnad jämfört med hur det annars hade varit. Det hade varit ett helt annat liv. Det var egentligen det som höll mig uppe då genom alla de första åren när det inte gick så bra. Och när man verkligen jobbade och det var ett konstant utflöde av pengar och energi och tid och allting och väldigt, väldigt lite in. Det var ju tanken på att det bara måste gå. För vad blir det annars för sorts liv? Det är ju det här jag vill göra. Det är det här jag brinner för, det här passionen är, det är det här jag... blir lycklig av. Och sen komma till den punkten när man faktiskt upptäcker att det här kan beröra andra människor också. I den grad att de är beredda att faktiskt köpa det. Att ta med det hem och kunna titta på det varje dag. Det är en rikedom. Jag kan inte tänka mig ett annat liv. Om jag skulle göra en tavla av Malmö. Jag undrar om inte Malmö kanske redan är med rätt mycket i det. För mig känns det som att allt det jag gör... Men till och med när det är H.C. Andersen så känns det som att det är självporträtt. För mig är det väldigt egoistiskt, för mig är det mig det handlar om. Och det känns som att ju tydligare jag går in i mig själv, desto mer känner andra igen sig själva i det. Och för mig är Malmö inte bara en språngbräda ut i världen och bra för att det är nära Köpenhamn, utan Malmö i sig självt upplever jag ju som, jag upplever ett jättesug efter konst och att jag faktiskt rent strategiskt ligger väldigt bra till, även om det inte var det som var planen från början. Så att
Jag undrar om inte Malmö genomsyrar rätt mycket av det jag gör. Jag är i min konst och om jag är i Malmö så borde Malmö också vara i konsten.